Städerna är naturligtvis väldigt viktig i den bemärkelsen. Men om vi tittar utifrån vårt perspektiv i vår lilla stad, så har ju även då den landsbygden en väldigt stor betydelse. Vi är ju marknadsplatsen, staden blir marknadsplatsen, men för de aktörer som finns runt omkring på landsbygden så är vi viktiga från båda hållen. Vi behöver varandra i det perspektivet. Ja, för vår del så skapar det väldigt mycket dialog, därför att just den här samverkan mellan staden och landsbygden blir så oerhört viktig, men också mellan olika aktörer. I Östersund, vi är en väldigt liten stad, det blir mycket lättare för oss, vi är en liten region och vi kan samarbeta mellan varandra. Så det skapar en viktig dialog som också leder till en utveckling. Om vi ser också till vår del då, det är ju att vi adderar maten, som Östersund är en kreativ stad i mat, men vi adderar det till turismen och till vintern som är väldigt viktigt för oss. Och då kan vi se att det också blir en ekonomisk utveckling som då är lätt att också övertyga beslutsfattarna om att det här är en viktig satsning. Ja, det är ju väldigt viktigt för oss att vara utnämnd som en kreativ stad. Det är otroligt spännande och det är någonting som också kan utveckla oss i Östersund, i Jämtland, i vår region och även i Sverige. Men jag vill se i det större perspektivet att vi kan samverka mellan andra städer i nätverket, men också i andra städer i utvecklingsländer som inte än idag då finns med i nätverket, men som förhoppningsvis kommer med, där vi kan bidra med våra kunskaper att vara en modell för hur vi jobbar med utveckling, och där vi också ser gärna att få till oss ny kunskap som kan också utveckla oss. Så att vi ser det som otroligt spännande att få vara i en större del, i ett större nätverk i de här frågorna.